Välkommen till Backa kyrka på Hisingen i Göteborg. Kom in. När Backa kyrka ville ha en orgel till sin nya kyrka så valde man att gå till stans store orgelbyggare Johan Niklas Söderling och hans bröder Emanuel och Carl Fredrik. Bröderna Söderling hade satt upp sin verkstad i Majorna omkring 1830. Och vid det här laget, 1868, hade man nått till sin mogna stil. Och det hade varit en ganska lång väg. Firman hade grundats av brödernas pappa, Mårten Bernhard, som hade ett brokigt förflutet, född nere i trakterna av Varberg, men flyttade i, jag tror han var 28 år, så flyttade han upp till Mariestad där han blev färgare. Och där jobbade han några år tills hans firma gick i konkurs. Och på krokiga vägar kommer han att börja ägna sig åt orgelbyggeri parallellt med att han jobbade som inspektor vid fisksalteriet på Majnabbe i Majorna, där som idag Stena-terminalen ligger. Huset där familjen bodde är inspektorsbostaden som fortfarande ligger kvar, ett vackert 1700-talshus uppe på kullen. De flyttade snabbt till en ny adress. Det blev huset Justitia, det är det som vi idag kallar Söderlingska trädgården, som ligger ett stenkast ifrån Stigbergstorget i Majorna. Den fastigheten förvärvade Mårten Bernhard 1830. Och där kom han sen att resa en orgelverkstad framför den här byggnaden. Ett hus som stod kvar ända till 1939, men idag är borta. Där byggde firman från 1830 ungefär fram till Söderlings lämnade verksamheten 1874 en stor mängd orglar. Man ser till hela produktionen av både far och söner så talar vi om ett antal på över 180 instrument till framförallt Göteborgs stift, men även Lund, Växjö, Karlstad, Skara och till och med dåvarande Uppsala stift, idag Stockholms stift, Värmdö kyrka var den som var längst bort. Som sagt, 1868, då hade egentligen Söderling fått annat fokus i livet. Han hade gift sig med en kvinna som var dotter till en mycket rik mor, som var änka efter två rika män och hade samlat på sig en ganska ansenlig förmögenhet. Och hon köpte under sina sista år fastigheten Oljekvarn som låg alldeles bredvid oljebyggeriet. Hon ville väl komma nära sin dotter och när hon dog 1865 så flyttade hela familjen in där. Johan Niklas som var ledare för firman, han var först ogift upp i ganska hög ålder. Lillebror Carl Fredrik var ogift hela livet, men mellanbrodern Emanuel gifte sig med den här kvinnan Laura från Halmstad. Laurentia heter hon. Brodern dog hastigt i ett slaganfall, bara 49 år gammal. Och bara några få år efteråt så gifte sig Johan Niklas med sin brors fru. Och de fick faktiskt ett mycket långt och lyckligt liv tillsammans. Han adopterade de fyra barnen och de flyttade in i det stora huset där mamman hade bott. När vi kommer fram till 1868 så har Johan Niklas börjat ägna sig åt andra saker. Han är fortfarande med i orgelbyggandet och deltar aktivt. Men han har en sviktande syn som blir allt mer påtaglig. Och därför så ägnar han sig på fritiden väldigt mycket av föreningsliv. Och han sitter i styrelser och nämnder. Och han sitter i kommunfullmäktige. Och just 1868 införlivas Majorna i Göteborgs kommun. Och där kommer han med som representant för stadsdelen Majorna i detta fullmäktige. Söderling är också den första som la en motion om att stycka av ett område mark till att anlägga Slottsskogen.
och att pengar skulle tas ur Renströmska fonden. Och han skänkte också en bit mark för att den här parken skulle bli stor. Han var socialt engagerad. Han var en liberal politiker. Han hyllade de socialliberala idealen och var vän med sen Adolf Hedlund på Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning och Viktor Rydberg, och de här herrarna var frekventa gäster på Oljekvarn. Han vurmade för sociala frågor, byggande av barnhem, ålderdomshem, skolor och som sagt den här rekreationsytan för arbetarbefolkningen i Göteborg som Slottsskogen kom att bli. När klubban föll och man beslöt att anlägga denna park så hade han dock lämnat politiken. Men han var ändå den som födde idén och hela planen för det och skänkte mark till den. Södling börjar på 1830-40-talet som en orgelbyggare mycket starkt influerad av Stockholms orgelbyggaren Per Zacharias Strand. Strand hade byggt en av sina första orglar i den då så kallade fattighuskyrkan nere vid Ullevi. Den heter idag Mariakyrkan. Och där var Johan Niklas organist i unga år. Och i den stora anteckningsbok som finns bevarad efter Johan Niklas Söderling så märker man att han har blivit oerhört fascinerad av sitt nya instrument i fattighuskyrkan. För att det är hela 14 sidor fulla med uppmätningar på tekniska detaljer och pipverk och allt möjligt. Och samtidigt som den här orgeln byggdes i fattighuskyrkan blev lillebror Emanuel intresserad av orgelbyggeri och följde med Strand till Stockholm. Så han kom att jobba hos Strand i 9 år. Johan Niklas själv hade studerat orgelbyggeri för sin pappa och för orgelbyggaren Petter Strömblad som hade flyttat till Majorna. Och lillebror Carl Fredrik gick på Chalmers slöjdskola och blev väldigt skicklig på att rita. Så det var en väldigt komplett kompetens som samlades omkring 1830-31 i firman med bröderna Söderling, som täckte upp väldigt många sidor av orgelbyggandet. När sen firma Markusen byggde sin stora nya domkyrkoorgel 1849-50 så fanns naturligtvis Söderling där och tittade nyfiket på vad som hände och får starka nya impulser i sitt eget orgelbyggande. Och man ser direkt efter 1850 hur han lämnar mycket av sina gamla ideal från Strand och den förromantiken och flyttar in i högromantiska tonspråket och byggsättet som finns hos Markusen. Och sen kom det att bli många Markusen-orglar i Göteborg, i Haga, Kristine, i synagogan, i Engelska kyrkan, i Örgryte. Alla dessa var naturligtvis instrument som Söderling var mycket intresserad av. Och när man kommer då fram till 1868 när den här orgeln byggs så är definitivt stilen influerad av Markusen. Man ser det på så många punkter hur de har hämtat tekniska lösningar, klangliga egenskaper. Här finns till exempel i den här orgeln en 16-fots kornett, alltså en ganska grov stämma som ger en mustighet och färg i klangen som är mycket typisk för Markusens orglar. Och det hämtar han upp. Och även rörstämmorna som basun och trumpet är stämmor som är direkt influerade från Markusen. Låt oss gå upp. Här ser ni Södlingorgens spelbord. Det här är egentligen en rekonstruerad orgel. Den revs 1949 och ersattes med en ny orgel av Hammarberg. Men merparten av pipverket bevarades i Hammarbergsorgeln. Och spelbordet ställdes här. Man satt så här och spelade. Och det ledde till att man faktiskt bevarade spelbordet som en dekorativ detalj från Södlings dagar. Så trots att innerverket är rekonstruerat är det faktiskt ett originalspelbord av Söderling
som är mycket vackert. När orgeln sen, jag tror det var 1994, rekonstruerades, så fanns som sagt det mesta av pipverket bevarat. Något fick rekonstrueras. Luftlådor, mekanik, bälgverk och så vidare fick också byggas nytt. Men det gjordes helt och hållet i Söderlings stil och anda. Man gick verkligen på djupet med att försöka återskapa en ganska stor Söderlingorgel här i hans egen stad. När man då byggde det här instrumentet så valde man att utvidga det på några håll. Så det finns några stämmor, till exempel en stämman scharf i huvudverket och en scharf i andra manual, en principal 4, en flöjt 2 och i pedalen violong 16 och trumpet 8 som man adderade till originalkonceptet. Men även de stämmorna är gjorda som om Söderling skulle ha byggt dem. Så de är helt och hållet utformade på Söderlings vis. Några år före den här orgeln byggdes, 1862, så hade det flyttat in en ny person på verkstaden. Och det var Salomon Molander. Och han kom ganska snart att få ta ett stort ansvar i verkstaden. Eftersom Söderlings dåliga syn och hans nya intressen med föreningsliv och styrelser hade tagit tid, så satte så småningom Söderling Molander som verkmästare för verksamheten. Och faktiskt är det här den första orgel som jag känner till där man helt klart kan säga att här har Molander varit ansvarig för byggandet av instrumentet. Man ser på något sätt Molanders hand i det här verket. Tittar man på orgeln som är byggd året innan för Kville kyrka i Bohuslän, då ser man att det är en äldre stil. Så just här mellan 67 och 68 så händer det någonting i firman med den nya verkmästaren Molander. Sen är det ju så att som verkmästare har du inte fria händer. Du måste göra som mästaren säger. Verkstaden ska löpa och ha en kontinuitet. Och arbetarna skiftar. Men man ser ändå att han för in vissa nya drag i orgeln. Så det här är, kan man säga, en slags syntes av den gamle Söderling och den lite yngre Molander som sen, bara 6 år efter den här orgeln byggdes, skulle ta över verkstaden och flytta den. Och under sin period, 1874 till 1903, bygga inte mindre än 140-150 orglar. Ni förstår att det var en enorm produktion på de här verkstäderna. Det är fantastiskt att det finns ett stort och välbyggt och välklingande verk av Söderling i hans egen stad. Han byggde inte så mycket just här i Göteborg. På hans tid fanns det helt enkelt inte så många kyrkor i Göteborg. Den största orgeln han byggde kom han att göra till sin egen hemkyrka i Karl Johans församling. Och den fick 3 manualer. Och det var det den andra i stan som hade fått 3 manualer. Och Söderling skänkte själv den 3:e manualen, säkert bara för att få någon gång under sin karriär bygga ett 3-manualt instrument. Detta var lite om Söderling och den söderlingska verksamheten i Majorna här i Göteborg.